Nu ska vi prata om vokalerna i det svenska alfabetet. Som jag nämnde tidigare så är det 9 stycken vokaler. Och de brukar delas in i hårda och mjuka vokaler. Varje vokal kan också uttalas på 2 olika sätt. Det beror på orden. Jag kommer ge er olika förslag. Men låt oss börja med de hårda vokalerna. Som är A, O, U, Å. Och då kan man säga för vokalen A, glas eller glass. För vokalen O så säger man sol eller ost. När du uttalar O som är sol så är det jätteviktigt att du gör munnen helt rund. Tänk på munnen som en sol. Nästa vokal är U. Och då säger man ful eller full. Sista hårda vokalen är Å. Och då kan man säga gråta eller grått. Nu går vi över till de mjuka vokalerna som är E, I, U, Ä, Ö. Och för bokstaven E då så säger man antingen 3 eller 11. I säger man vin eller kvinna. Y är antingen dyr eller yrke. Ä är äta eller älska. Ö är snö eller trött. Nu har ni de här 9 vokalerna som jag vill att ni härmar och uttalar flera gånger innan vi går vidare.